витком. Bandet är skadat. Målet utslaget. Nästa. Fienden träffar. Ett av banden har tagit en träff. Vi slog rakt igenom pansaret. Fienden förstörd. Utslaget. Nästa.
rakt igenom pansaret. Bra verkan. Fienden förstörd. Kämpat. En fiendevagn förstörd. Där gick bandet. Vi står stilla. Det är hål i bränsletanken. Träff! Genomslag. Nu är bandet lagat. Bandet reparerat. Vi kan röra oss igen. Fiendevagn nedkämpad. Genom pansaret. Träffad. Siktar. Bra verkan. Fienden förstörd.
Bandet är skadat. Ett av banden har tagit en träff. Kämpad.